Voice live i kanal 5 och på radion. Vakna med The Voice och hitsen nonstop. Ett kort utav 52 möjliga. Vad var det för kort? Nej, men det här är jobbigt. Tänkte på. Rute 7. Det stämmer alldeles ut mig, mina damer. Magic. Oj, jädrar. Nej, gud. Kom igen, Josefin! Utbudet av marsvin i Sverige är jättesvårt att hitta marsvinsaffärer här. Den här är giftig och oerhört aggressiv, så nu tar vi den lilla spindeln och pressar här nu. Där är han iväg! Akta Martin! Oh! Här, en, två, tre, fyra. Nej! Oops. Du kör med snurr där också, okej. Okay. Det är lite lättare. Men menar att om du rakar av det där får du typ visa lägg på systemet? Lätt. Är det så? Ja. Hallå, jag får visa lägg på bussen. Shut to the heart and you're to blame. You give love a bad name, bad name. You give love a bad name. Här ska dras. Okej, det blir det. De står alltså på led och drar åt varsitt håll. Det här är fantastiskt. Det är fantastiskt. Ja! Modigt, modigt. Jake. Titta på honom, han ser ändå ganska hälsosam ut. Ska det här vara så här? Ja, men Du gör inte ditt bästa! Summer loving had me a blast. Summer loving happened so fast. I met a girl crazy for me. Vänta. Där tror vi inte det där. Med a boy. Nu är det just fint. Ho, summer days drifting away to a summer night. Nu är det jag som är farfar. Nu är det jag som är farfar. Va? Där var något konstigt. Varsågod. Är det här skönt? Mm. Men det här då? Jätteskönt. Åh. Nej men oj. Åh vad skönt. Nej men herregud, Voice, vad skönt. Vakna med The Voice. Skönare radio. Vilken... Nu ser båda uppstoppade. Hur håller du? Hur håller du? Du bara knyter åt där bak på... Ja, men jag... Hon hänger helt paralyserad. Det här är Vakna med The Voice. Live i kanal 5 och på radion.